Filmer är stora filer och därför kan det ibland vara lite trixigt att hantera dem. Dessutom så finns det lite olika sätt som det kan se ut på. Om du ska lämna in en film i en inlämningsuppgift för bedömning så föreslår jag att du börjar med att kolla ifall du har tillgång till fliken Media här. Och i så fall använder du knappen för att spela in Ladda upp media. Skulle inte den finnas eller om det inte funkar så prova filuppladdning istället. Om det ser ut så här i din kurs så kan det också finnas val. Och i så fall är valet här nere och du ser att här går det att välja media och spela in, ladda upp eller fil och ladda upp fil. Om dina kurskompisar också ska se filmen så ska ni förmodligen ladda upp den till en presentation. Och i så fall så börjar du med att öppna att du vill skriva ett svar. Och sen ska du välja infoga media. Och här hittar du ladda upp, spela in media. Och då får du upp den här rutan där du antingen kan klicka för att söka på din dator. Eller om du har filmen på skrivbordet, bara dra in den och släppa den. Nu gick det supersnabbt för mig eftersom att min film var väldigt liten. Det här kan ta en stund. Men jag klickar på lämna in här. Och det som är trevligt att känna till här det är att det också går att klicka på filmen och välja videoalternativ. Så kan du välja vilken storlek du vill att den ska visas i. Jag tycker det är trevligt med extra stor. Och sen publicera svar. Och den sista varianten jag vill visa, det är ifall ni jobbar i grupp. Då finns det faktiskt ganska många sätt att göra det på. Så det är viktigt att ni kommer överens i gruppen om hur ni vill göra. Du kan gå in och göra ett anslag. Och här finns samma infoga media, ladda upp, spela in. Man kan göra en sida och bädda in filmen i sidan. Ni kan ha egna diskussioner i gruppen och göra precis så som jag visade nyss. Eller så kan ni ladda upp filmerna till er gemensamma filsamling. Det finns flera sätt att välja på och det är ni som bestämmer i er grupp.